det viktigaste är att man inte slarvar, utan att man är beredd att ta ansvar för sin mustasch. Det är ungefär på samma sätt som att ta hand om en liten valp som man vill ska växa upp till en stor trygg vovve. Det går inte att slarva. Du måste vara konsekvent. Du måste orka stå emot trender och tendenser. Du måste vara övertygad om att den håller över årtionden. Har du inte den tryggheten i dig själv, då blir det bara en slafsig, hafsig, liten tunn mustasch som kommer och går. Det blir aldrig någon stadga i det. Vad säger du till sådana ungdomar som inte överallt har valt eller bestämt sig om de ska ha mustasch, om de inte ska ha mustasch? Nej, men att inte bestämma sig, det är ju också ett beslut. Alla som inte bestämmer sig för att ha en mustasch, de har ju ingen mustasch. Och därmed har de ju tagit beslut att vara utan mustasch. Det är ett icke-beslut som på lång sikt kanske inte leder dem i fördärvet, men det kommer definitivt innebära att de blir utan mustasch.